Det blev allmän presentation av storheter i ringen av mera civil karaktär innan man skulle börja med den första rollen. Så har jag vikit upp kragen beroende på kylan, vilket var ganska ovanligt när man för en sån här match är rätt uppvärmd och kall, eller varm och fin. Matchen som ni ser har rätt bra på sig. Äntligen var det så klart för första ronden. Boxarna presenteras för varandra. Eddie Mason har fått av sig alla sina paltor, för han kom ju till Eskimåland. Som ni ser så är det lite trevande. Jag är ju ytterst försiktig eftersom jag har en stor respekt för Eddie Mason. Och om ni tittar på Eddie Mason så är det en vinnare i varje turn. Han har ju före min match här vunnit så gott som alla på knockout. Slagit ut rubb och stubb, stora som små. Jag själv tyckte naturligtvis att det var en rätt stor, en rätt kraftig chansning att möta honom. Men visste naturligtvis också med mig vilken ekonomisk vinst det var. Kanske hade jag inte vågat hoppas på utgången. Men det var en fantastiskt fin form vid tillfället. Som ni såg, eller rättare sagt, det är ju rätt svårt att se den högen jag slår. Den kommer så fort, eller så snabbt rättare sagt, så att man hinner inte hänga med. Efteråt vill jag inte förivra mig, utan jag ville boxa precis som jag hade gjort tidigare i matchen. Inte försöka chansa, för då vore det rätt lätt att åka på en dagstidlig. Men den andra smällen som jag fick in på honom var ju rätt förödande också. Han är ju rätt borta och borde, om man ser på det så här, matchen borde blivit bruten även, faktiskt efter andra nedslagningen. Nu, som ni ser i denna matchen, så har vi inte padding, stoppningar i sidorna eller i varje hörna. Och det var väl en följd av att han blev så grundligt utslagen. Han blev sittande på nedersta repet och där kunde jag fortsätta. Och eftersom det var min chans, min livschans, så stoppade inte jag, utan jag slog på vidare. Och så utropas då Ingemar Johansson, Sverige och Göteborg till segrare efter 136 sekunder. Den tragedi som utspelas i ringhörnan här är ju faktiskt något enormt, om man tänker sig på att
Eddie Mage som har tidigare vunnit alla matcher nästan så gott som på knockout och varit världsmästare utan att ha fått chans att möta Floyd Patterson. Han har tidigare aldrig fått en nedslagning och efter den här matchen så tog det 2 år för honom att hämta sig. Jag såg ett par matcher efter denna matchen som han gjorde. Han verkade som en fullständig novis.